Det är skönare att vara med liksom i stunden än och vara så här betraktare, tycker jag. Förut så fotade jag ju typ hela tiden, så här polar och allting, men det har man ju slutat med. År 2018 så var jag i Turin och så fotade Carlo Molinos lägenhet. Först var jag på ett besök, fick bara liksom gå en guidad tur där, och sen så när jag åkte därifrån så åkte jag upp i bergen och så kände jag bara så fast den här platsen skulle jag vilja fotografera, så då ringde jag honom och frågade om jag inte kunde komma dit och få fota. Men det var grymt. Magisk plats. Jag tycker att det är roligt när man har tanke om någonting som man ska göra och sen så blir det något helt annat. Och att egentligen så är det att man bara måste gå på feeling. Det är roligt för att jag åkte till Grekland för att jag skulle plåta vågor. Och sen så kom jag liksom hela tiden försökte plåta vågor, men det jag drogs till det var liksom att jag fotade en massa buskar istället då. Så det blev, när jag kom hem så inga bilder på vågor och egentligen bara bilder på buskar. Just med tanke på närvaron så tycker jag att det känns härligt att jag hade som tanke på något helt annat, men det blev inte av liksom för att jag drogs till något annat och lät mig bara vara i stunden på något sätt. Det kändes väldigt härligt. Och att det liksom, cogitate betyder ju mindfulness, meditation på latin, och att det är liksom det tillståndet som egentligen är det skönaste med att fota, tycker jag. Utan att låta allt för storslagen så känner jag stor kärlek inför det jag ser bara. Och tycker att det känns fantastiskt. Och att det typ nästan pratar så här, men alltså hur fint är inte det här? Jag ska dra bort musiken kanske. Där kommer en människa. Nu ska vi till förstoringsateljén och hämta en print. Det är en bild från Amorgos som jag tog för några år sedan. Det här är näst sista i den upplagan, vilket är kul. Jag var i Gagnef för några år sedan och då så hade jag lite filmrullar i min ryggsäck som blev blöta. Och då blev det som en liten effekt. Så att de blev som lite skadade, vilket blev ganska schysst. Så att jag testade det sen när jag var på en resa och tog en filmrulle, gick ner till stranden och så plåtade det hela vägen ner. Och sen så när jag kom ner till stranden så öppnade jag upp filmrullen och drog den i saltvattnet. Och sen så även upp lite mot solen och så stängde jag igen den och så skakade jag om allting. Och så blev det lite så här cool effekt på alla bilderna där. Och en bild blev bra. Jag tror att jag gillar när det liksom är någon så här... Att det inte för till konstlat. Det var en tillfällighet som pajade filmen. Men att det blir... just att det inte är någon så här Photoshop-effekt eller någonting. Liksom. Jag hatar så här flare som folk håller på och lägger in i sina bilder hela tiden. Analoga kameror är som olika personligheter och olika uttryck. Liksom. Och det tycker jag inte de digitala har. Där måste du göra bilden efteråt. Liksom. Nej, men jag har ju kört liksom en 400 film som jag exponerar på 320 ASA. Från dag 1. Fotar bara 35. Jag har ingen 50 eller någonting liksom. Fan, mycket du ska käka. Jag tror koktiden är på de där 30 sekunder, eller? Jag brukar liksom egentligen rulla. Det är skönare när man får en liten rulle, liksom en liten sida på den. Nu lagas det mat. Nu lagar vi. Jag tror inte jag får så mycket idéer. Jag tror mer när man går ut och fotar att det blir den här magkänsliga grejen. Det tror jag är mer, det är nog mer mitt sätt att jobba på. Sällan man fotar någonting som man tycker ska vara så här coolt liksom. Då blir det genast ocoolt. Om man tittar på så här fotografi eller konst, när man känner att det är så här, men det här, gud, jag känner direkt att det här är en kille som har gjort det här. Då tycker jag att det dör.
Att det är mer bara så här, fan vad schysst bild och att man inte känner av liksom det där. Det tycker jag är härligt. Man måste fan se var jag lägger grejerna. Men jag tycker man ska göra sina bilder utav rätt anledning liksom. När man tittar tillbaka typ så här på fotograf som David Hamilton som många så här plagierat liksom med unga tjejer som sitter i något motljus här, man känner bröst och så. Men alltså, han fotar av en anledning liksom, såklart att han tycker det är vackert men han går igång på det också. Kanske inget fel i det. Men jag tycker inte, för min egen del så tycker jag inte att det blir gubbigt liksom. Själv så vill jag inte fota så eller. Jag tänker aldrig motiv. Ofta ser bilden är där man står. Jag tycker nästan varje gång man hittar, jag tycker så här, åh gud vad schysst. Börjar man flytta sig, då har man ju pajat allt. Man måste fota direkt. Inte ta de där 10 stegen fram eller bak. Bara gå på intuition. Skönt. Det är lite meditativt. Härligt. Kanske inte så här att man tittar på bilderna första svängen. Då undrar man vad man har gjort. Först blir man skitglad. Fan vad bra. Och sen så blir nej. Och sen går det tillbaka till att det från att det var fan vad bra till att det kanske blir fan vad bra med ett A bara. Inte fan. Det var bra. Många gånger så ser man ju så här bilder fast man inte stannar till eller gör något. Man bara går vidare. Så, men det är fin bild men ja, jag struntar i det. Och så kände jag bara att men nu måste jag gå efter regeln. Eller liksom mer så här, när jag ser grejerna så måste jag stanna till och fota. Åkte till Amorgos, fotade i Gagnef. Strax efter åkte jag till Paris, tog den där bilden på Eiffeltornet. Eller så här, gasa på liksom. Och sen nog dit igen. Det är full gas. Skönt.